En Alzheimer-diagnos kan för vissa vara väldigt dramatiskt. De känner att det är slutgiltigt, att det inte finns något hopp. Och särskilt om de då har läst och hört och förstått att vi inte har någon behandling som kan bota sjukdomen. Det typiska för sjukdomen är att man får sämre minnesförmåga. Till exempel att man går ut ifrån tunnelbanan och har alltid vetat att man ska gå åt höger, men plötsligt blir lite fundersam och inte riktigt säker på om man ska ta höger eller vänster. Eller att man dubbelbokar sig och man har dålig koll på sina avtalade tider. Det finns ovanliga ärftliga former för Alzheimers sjukdom. Det som är typiskt i de familjer där sjukdomen är ärftlig är att de som drabbas är väldigt unga. Det vanligaste vid de ärftliga formerna av Alzheimers sjukdom är insjuknande i 50-årsåldern. Det kan vara före 30-årsålder till och med. Man kan upptäcka de förändringar som är typiska för Alzheimers sjukdom i hjärnan 10-15 år innan symptom uppträder. Alzheimers sjukdom och andra demenssjukdomar är väldigt svåra därför att det finns för det första ingen behandling och sjukdomen blir värre med tiden. Det är tydligt att det behövs mer resurser till forskning på Alzheimers sjukdom så att vi kan sätta in behandling så fort det bara går innan de har omfattande skador på hjärnan. En förutsättning för att vi ska ha nått framgång i Alzheimer-forskningen om 30-40 år, det är att mer resurser tillsätts för att förstå de grundläggande sjukdomsorsakerna. Så det vi behöver göra och den stora utmaningen för framtiden, det är att verkligen bestämma oss för att vi vill ta reda på vad som orsakar Alzheimers sjukdom.